Hej och välkomna till Västra Hamnen. Vi har nyligen inlett bevakningen på bioteknikbolaget Combigen som är listat på First North i Stockholm. Bolaget är specialister inom genterapi och utvecklar även en peptidbehandling mot kronisk smärta. För att få veta mer om bolaget har jag fått sällskap av Combigens vd Peter Ekolén. Tack för välkommen, det. Peter. Tack Martin. Vi ska strax prata om Combigen lite mer som helhet, men först ska vi behandla en nyhet som kom alldeles nyligen. Och det är så att ett av Combigens projekt heter CG01 och är en genterapi mot epilepsi. Och det var utlicensierat till Spark Therapeutics. 2021 blev det utlicensierat. Under förra hösten så lämnade Spark tillbaka projektet till Combigen. Och nu under 2024 så har bolagen kommit överens om villkoren för det här återlämnandet. Och det är den nyheten som kom här nu för någon dag sedan. Så vi börjar där, Peter. Kortfattat, vad handlar avtalet om? Avtalet handlar om att Combigen nu får tillgång till data och vissa förbättringar som Spark har gjort under den tiden som projektet befann sig hos dem. Och det mot då ingen upfront och ingen royalty och mot en mycket låg royaltybetalning om produkten blir kommersiellt. Och vad innebär det här för er process med CG01? Ja, det betyder att nu kan vi använda de här data. Och det är först nu vi kan använda data för att träffa och berätta för andra potentiella intresserade tagare. Så Spark har rätt till royalties i avtalet. Är det någonting som kan lägga käppar i hjulet för en kommande licensavtal? Eller? Nej, jag tror inte det. Av flera skäl. Dels så inser en potentiellt ny tagare att Spark har investerat ganska mycket i projektet. Och det är klart att om då det här leder fram till en kommersiell produkt med försäljningsintäkter så vill de gärna få tillbaka lite grann, såklart. Det är inget konstigt med det. Dessutom är det en mycket låg procentsats det rör sig om. Och som sagt, utan upfronts och utan milestones. Så att jag kan inte se att en potentiellt nytagare skulle tycka det var ett problem. Och du pratar om data som ni får tillgång till. Vad är det för typ av data som ni får tillgång till nu? Ja, det är både effektdata och administrationsdata som kommer här under sommaren och hösten. Hur lång tid tar det att gå igenom den och innan man kan liksom sätta igång licensprocessen igen så att säga? Ja, i det ena fallet så är själva studien avslutad, men det finns ingen rapport färdig från Spark sida, så det arbetar de med just nu. I det andra fallet så pågår studien fortfarande och lär nog pågå som det ser ut nu fram till månadsskiftet augusti-september. Sen krävs det lite tid för att samla ihop data och fastställa rapporten. Och efter det så är det ju då dags liksom att prata med potentiella tagare. Ja, absolut. Och hur om du tittar på hur ser investeringsviljan ut i industrin nu för tiden? Ja, tack för den frågan, Martin. Den tror jag inte jag kan svara på, men jag kan säga som så att om vi hittar en rätt tagare som letar efter ett projekt som CG01, så tror jag nog att det finns en betalningsvilja. Men man ska komma ihåg att avtalet med Spark som slöts 2021 var ju på den tiden när investeringsviljan i bioteknikprojektet var som störst, historiskt sett. Mm. Om vi smalar ner den något lite grann då, så är ju genterapi, det är ju någonting som har kommit till marknaden de senaste åren och som förmodligen kommer utvecklas mycket starkt kommande åren. Eller hur ser du på utvecklingen framåt? Ja, men det är jag absolut helt övertygad om att vi kommer att se mycket mer genterapi framöver. Av den enkla anledningen att idag finns det mer än 500 kliniska studier med genterapiprojekt. Plus att vi har idag 22 godkända genterapier i Europa och USA. Och FDA har givit någon slags utlåtande om att de förväntar sig nog att vi kommer se mellan 10 till 20 nya godkända genterapier per år från och med nästa år. Det är en del.
Det är ett betydande tillskott, ja. Och i det sammanhanget, hur skulle du beskriva Comgens affärsmodell och strategi? Ja, den är lite speciell på det sättet att vi har ingen egen forskning, utan vi lägger ut forskning på underleverantörer. Vi har inget labb, vi har inget djurhus, och vi letar efter intressanta projekt och forskningsprojekt som vi kan ta in ifrån akademin och enskilda forskare. För vi är helt övertygade om att de är bättre på att göra det än vi är. Och med hjälp, tack vare att vi inte har någon egen labb eller djurhus, så kan vi också vända oss till kontraktstillverkare där vi får bästa villkor. Både i pris, prestanda och tid. Och Comgen är inte bara CG01 då, utan ni jobbar även just nu inom kronisk smärta. Vad exakt gör ni i det här området? Vi har ett samarbete med vår danska partner som heter Syneiro, där det finns forskare från Köpenhamns universitet bakom. Och vi tar fram en helt ny, unik verkningsmekanism för svår kronisk smärta genom en peptid och en genterapi. Och kronisk smärta är ett jätteområde. Hur avgränsar ni er? Ja, vi har avgränsat oss så tillvida att vi tittar på svår kronisk smärta. Och en ytterligare avgränsning, den första indikationen vi kommer att titta på i människor är neuropatisk smärta hos diabetiker. Det är ett ganska vanligt tillstånd och det är väldigt plågsamt. Så där kommer vi lägga krutet för att försöka få fram en godkänd indikation. Men det finns fler områden med neuropatisk smärta. Ett område är till exempel kvarstående svår postoperativ smärta efter till exempel thoraxingrepp. Det är inte helt ovanligt. Och sen finns det också en del patienter som upplever neuropatisk smärta efter cytostatika behandling. Och om vi kommer tillbaka till de här projekten KC01 och KC02, skulle du kunna beskriva skillnaden mellan peptidbehandlingen och genterapin? Ja, skillnaden i verkningsmekanism är identisk. Där är ingen skillnad. Utan det är mer hur du administrerar och till vilka patienter du kan tänka dig att behandla. Peptiden är ju en subkutan injektion som man ger patienter och du får en generell effekt i hela kroppen. Medan genterapin är en specifik lokal behandling som innebär att du sprutar in de här virusvektorerna lokalt i epiduralutrymmet i ryggen och får liksom cellerna där inne att börja producera peptiden. Så att du får samma verkningsmekanism fast på ett lokalt ställe. Men det är nog snarare så att man ska titta på vilka patientgrupper ska få den ena eller den andra. Genterapin kommer ju såklart bli mycket dyrare än peptiden. Och typexemplet är ju en patient som har amputerat sitt ben där man har såna här så kallade fantomsmärtor. Den patientens smärtor kommer ju inte försvinna eftersom benet aldrig kommer att komma tillbaka. Och det kan vara en lämplig kandidat för genterapibehandlingen. Intressant är att man kan först testa och behandla patienten med peptiden. Och får du den effekten du vill ha, då vet du ganska säkert att genterapin också kommer att fungera. Och när tror du att de här behandlingarna kommer till marknaden? Ja, tack Martin, det var dagens andra svåra fråga. Den är helt omöjlig att svara på för vår del av flera skäl. Dels så är vår affärsidé inte att driva projekten in i klinik och vidare ut i kommersiell fas. Utan det kommer vara en annan aktör och det blir en annan aktörs tidslinje som kommer avgöra. Men vill man ha något datum eller tid, i alla fall årtal i närheten av, så tycker jag man ska läsa er initialrapport där ni har räknat fram att 2033 och 2035 kommer de här produkterna att nå marknaden. Ja, det är i alla fall en kvalificerad gissning, så gå in och läs analysen på Västra Handels hemsida. Avslutningsvis, om vi tittar lite närmare i tiden här då, vilka aktiviteter ser du mest fram emot under det närmaste halvåret? Och om jag får önska så har jag tre aktiviteter som jag skulle vilja falla i, som följer i lås. Och det första är såklart att vi nu med sparkavtalet i hamn äntligen kan gå ut och starta partneraktiviteterna på CG01 på allvar. Och vi vill komma igång nu och komma ut och försöka hitta en ny tagare till epilepsiprojektet. Det är det ena. Det andra är att vårt utvecklingsprogram inom SCOSI kommer att gå som planerat. Det är alltid så med läkemedelsutveckling att det är
lite hit och lite dit och så tar man sig långsamt framåt. Men jag vill liksom ha en fin väg framåt för projektet. Och det tredje är att någonstans så skulle jag gärna vilja se att vi under hösten kan titta på ett nytt forskningssamarbete med akademin till exempel. Där det finns ett intressant projekt bakom som vi kan plocka in i bolaget. Det ser vi mycket fram emot att få följa upp under det närmaste halvåret och framöver. Nästa datapunkt kommer ju den 23 augusti när KBN släpper sin Q2-rapport. Stort tack Peter för att du kom hit. Tack, tack. Tack för att ni har tittat. Och ni som tittar, glöm inte att prenumerera på Västra Handelns YouTube-kanal. Slå på aviseringar så missar ni inte vår nästa publicering. Vi ses.